Det som skulle bli den stora fina julklappen, den var förstörd i paketet och det upptäcktes först på julafton. Ja, jag hade köpt en barnvagn och det var liksom så här flera tusen kronor och det var den som var liksom den bästa julklappen om man skulle säga så. Den dyraste, finaste julklappen. Och när vi öppnar den på julafton, då ser vi att det är liksom en stor repa i lacken på den. Och det här är såklart helt oacceptabelt. Så här kan man inte skicka ut varor. Det förstörde ju dessutom julafton och liksom satte smolk i bägaren över hela kvällen. Så att den här var liksom trasig. Och hur ska vi gå tillväga nu? Jag måste reklamera den här och fixa allt det här. Så det var en riktigt tråkig känsla. Och vad som gjorde det ännu värre, det är att den här barnvagnen, den verkar ha blivit returnerad en gång. Den är alltså någon som har skickat tillbaka den. De har säkert fått den och så har de sett den här repan, packat ihop den igen och skickat tillbaka den. Och sen har leverantören ändå skickat ut den som en ny vara till någon annan. I det här fallet då till oss. Så att jag kommer yrka på att vi ska få avdrag på hela den här barnvagnen. Vi ska inte betala en enda krona för den här barnvagnen. För de förstörde faktiskt och det påverkade våra känslor för hela julafton. Och det var riktigt tråkigt. Så att pengarna är tillbaka, annars så kommer jag hänga ut dem.